Tack Lasse för att du har varit med oss under de här fantastiska veckorna. Hur mår du idag? Det är lite ledsamt att det är slut. Mm. Men symptomatiskt för England. Det hellregnade under straffläggningen. Så det var våta engelska supportrar som lämnade. Det var blötta flera skäl. Mm. Och dessutom nu på morgonen regnar också. Mm. Alltså straffläggningsförlust igen. Och dessutom den här gången på hemmaplan. Så för engelsmän är det tufft. Medan jag tänker mig att de festar nog fortfarande, tror jag faktiskt, i Italien. Det kommer nog pågå någon vecka eller två till. Jag tänker på regnet där, att det kanske till och med gjorde att det lugnade ner våldsamheterna efteråt. Det kan vara ännu värre. Kanske. Men England vill ju vara medarrangörer av världsmästerskapen 2030. Mm. Ingen bra PR för dem, hur de hanterade Wembley och det som hände runt omkring där. Mm. Lasse, vi ser bekymrade både spelare och nervösa fans och lite olika taktiker när man lägger straffar. Ja. Dina tankar och reflektioner idag, så som det slutade? Nej, men hylla. Ja. Alltså målvakten Donnarumma, 22 år, Milan-målvakten, 22 år. Mm. Mm. Och redan tänker man, han har väl alltid varit med. Mm. Alltså nu är han presenterad på världsscenen också, för det är såklart att Europamästerskap handlar om den nivån. Och han är ju den stora hjälten för ett italienskt landslag som jag tror rätt många har tagit till sig under det här Europamästerskapet. Och tänk på det, 2017 slog Sverige ut Italien från möjligheten att spela VM 2018. Mm. Miraklet i Milano, Sverige höll 0-0 efter att ha vunnit 1-0 hemma i en playoff-match. Efter det har ju Italien fått sig bara sköljt över med sportsligt innehåll på hög nivå. 34 är det väl nu, va? Raka matcher utan att förlora. Roberto Mancini, Sven-Göran Eriksson fostrade får vi säga, va? Just det. För Sven-Göran Eriksson är tränare när Mancini var spelare under 9 år. Ska ju sträcka på sig extra mycket, och det gör säkert hela staden. Så det är en rättvis vinst där, får man ändå säga? Ja, samtidigt är det klart att det är lite som skiljer. Mm. Båda semifinalerna gick inte att avgöra i ordinarie tid. Det var förlängning som förde England vidare, det var straffsparkar som förde Italien vidare. Och nu var det straffar i finalen igen. Mm. Det är klart att vi som man vill ju så gärna att det ska få avgöras på något annat sätt. Ja. För straff är ju så väldigt tydligt att målvakten blir hjälte och då blir det någon annan. Man kan känna att det kan bli orättvisa och rättvisa och så vidare. Men om vi ska summera det här mästerskapet, vi måste ju börja med invigningsceremonin. Mm. Jag är så glad att ni vill göra det. Vi kollar. Ja, vi kan väl göra det. Ja. Vi kan väl göra det. Vi tittar. Mm. Jag får gåshud igen. Ja, det är fantastiskt. Ingen som inte får gåshud. Alltså Operans hemland, Puccinis Turandot och det som har varit Luciano Pavarottis stora insats, tänkte jag säga. Han gjort så enormt mycket, men detta Vincero, det är ju Nessun Dorma. Det var så häftigt. Och det var dessutom så otroligt väl arrangerat på något sätt. Och känslan var, och publik på Olympiastadion i Rom, att nu går vi vidare. Mm. Nu ser vi ljuset i tunneln. Vi har haft elände 1,5 år. Nu ska vi liksom... Det var så det kändes till. Och de här känslorna i invigningen förbyttes ju rätt snabbt mot det här oerhört dramatiska hjärtstoppet. Ja. Danmarks spelare Christian Eriksen. Det satte ju verkligen sordi på stämningen. Vi får aldrig glömma att livet segrade. Därför att när Christian Eriksen drabbades av hjärtstoppet och räddades av den medicinska personalen på parken i Köpenhamn, de räddade liv. Han låg ju i över 15 minuter med livräddande insats. Så var nog känslan när han fördes till Rikssjukhuset i Köpenhamn att det här är, undrar om han klarar det här. Mm. Men livet segrade. Mm. Och det var på något sätt kanske den viktigaste vinsten i hela... Ja, herrejösses. Och så kan man säga nästan att Danmark nästan tog revansch för att de tog sig så långt. Ja. Sen förlorade de mot England. Sista gruppspelsmatchen Parken i Köpenhamn, de var tvungna att vinna. De gjorde det med tillräckligt stor marginal också. Och vi kom ju på något sätt, rätt många av oss, och gillar det danska laget också. Med tydliga profil, med Mikkel Damsgaard, den unge superliraren på något sätt, som fick sitt genombrott också i ett internationellt perspektiv. Men hela danska laget, jag förstår att de firar i Danmark med stor glädje också. Vi är röda, vi är vide. Ja, så är det. Det var 1986, men det stämmer fortfarande. Det har de varit längre än så i och för sig. Men det var då danska laget skedde.
poäng in. Ja. Och gula och blå då? Ja, gula och blå. Ja. Vi kom ju till åttondelsfinalen, sen tog det stopp. Ja, jag tror att det var tufft för svenska laget att åka mot Ukraina när man sen såg att England hade så lätt att spela bort Ukraina i nästa del. Men det är klart att Emil Forsbergs turnering måste ändå nämnas. Succémålskytt för Sverige. Han älskar att spela i Sankt Petersburg, för där gör han alltid mål. Det var det bara han som gjorde det egentligen. En i ribban, en i stolpen i en avgörande match mot Ukraina också. Men vi måste komma ihåg att i utslagsmatcher i stora fotbollsmästerskap så är det enorma insatser som krävs. Alltså, har du en i ribban och en i stolpen, då blir det tuffare att gå vidare. Va? Men som man hoppades att det skulle hålla lite längre när man var med i när Sverige vann gruppen också så hade man ju såklart högre förväntningar. Det blir ju så. Så blir det. Och jag tror säkerligen att laget har precis den känslan också. Mm. Och det har Janne Andersson, förbundskaptenen, även han. Men jag tror att vi ska tänka på att flera spelare här gjorde sitt första mästerskap. Mm. En Alexander Isak på topp, eller en Kristoffer Olsson på mittfält. Dejan Kulusevski. Mm. Till och med en sån som Robin Quaison som gjorde sitt första stora mästerskap. Mm. Om Sverige går till ett VM som avgörs i Mellanöstern, Qatar, november-december nästa år. Om Sverige går dit, då kommer många nytta av den här insatsen. Mm. Men vi har ju stora fotbollsnationer som har åkt ut tidigt. Ja. Vi snackar ju Portugal, Frankrike. Mm. Vad hände där? Ja, Tyskland försvann. Tyskland också. Och så tog Nederländerna, gjorde en snabb sorti även dem och så vidare egentligen. Det var notabelt i den här turneringen att de stora profilerna som finns i de här spelarna, en Ronaldo i Portugal eller en Griezmann och Mbappé och allt vad de heter, Benzema nu i Frankrike och så vidare. De fick åka hem tidigt. Och det är ytterligare ett bevis för det vi snackar om, nämligen att insatserna är rätt höga. Mm. Matcherna är så oerhört jämna så det är ganska lite som skiljer. Frankrike åkte ut på straffsparkar exempelvis. Ja. Var det Mbappé som missade? Ja, exakt. Sista. Mm. Exakt. Ja. Och det är det som är så, jag tycker det är så tufft med straffar. För precis det du säger, det är det som man alltid bär med sig. Mm. Det man var aldrig ju någon som missade. Ja. Det är därför vi kan säga att det var målvakten som räddade. Så blir det plus för honom. Och det man får ta med sig också, förlåt, är ju att det faktiskt blev en publikfest. För det var ju inte riktigt givet. Nej, men det måste sägas. Och jag tror att det är nästan det roligaste och gladaste. Mm. Tänk vad härligt det är när det är människor på matcherna. Mm. Men de säger ju att det var bara 65 000 eller något sånt, 67 på finalen exempelvis. Men de som ögonvittnen där inne säger att det fanns ju inte många platser lediga. Inte. Och det är en kapacitet på nästan 90. Det fanns ståplatser också, menar du? Ja, de tog sig in. Lasse, vi drar ur vägguttaget nu, pluggen för dig. Nu får du liksom ta semester och landa. Men det ska vi. Men vet ni vad? Vi kommer ju tillbaka med VM-kval till hösten. Med Sverige-Spanien den 2 september. Och ett par veckor senare Champions League också. Då sitter vi bänkade igen. Vi kör. Tack, Lasse Granqvist.